Hallå, då är det 16 dagens det. Klockan 4:30 på morgon. På väg upp till en av mina jaktmarker och ska jaga lite bock. Rovlockade lite tidigare och se om jag lurar dit någon, men det har inte lyckats. Se hur det går idag. Det kan även bli så att det ringer i telefon. Då blir det gått ut och spåra istället. Hjälpa till med att eftersöka om det är någon som har skjutat och hittat djuret. Eller om polisen ringer. Men har jag sagt det här nu så kommer det inte att hända. Förhoppas det i alla fall. Jag är inte van att vara uppe så här tidigt på morgonen. 6:30 ringer klockan i vanliga fall. Det är lagom tid. Det är dåligt med ljus i den här bilen. Som det är ljusare än tidigare år, jag vet inte. Men jag har ju varit alltid ute klockan 5. Men det kanske kommer att synas att det är mörkare i skogen. Jag kommer inte ihåg hur det var efter vägen. Sköt precis på en bock då. Kändes som det tog i alla fall. Så att nu ska jag åka hem till min mor och far och hämta hunden och spåra. Vi ser hur fan det här gick. Ja, när man minst anar så kommer han. Vänta. Jo. Okej.
Vänta. Vänta lite. Lugn träff, förhoppningsvis. Såg ut som lungblod där i alla fall. Ganska mycket blod. Här med blod. Ursäkta skrammet. Den ligger nog här någonstans. Den ligger. Perfekt smäll. Ja, ta en. Lite högt kanske. Ja, bra gubben. Bra gubben. Hittar du han? Ja, ta han då. Hur duktig han ju. Ja, ta han då. Ja. Det gick ju bra. Det gjorde han. Ja, det blev ett rådjur för mig. Gick väl 50 meter för skolplatsen ungefär bara. Väntade en ajo som skulle få spåra lite. Det tagit bra. Låkade en smäll. Det är långt håll, men kan jag säga 120 eller någonstans mellan 120-150 meter. Sen åkte jag ut i slaktlådan i byn. Så hade precis tagit hand om den och städat klar. Och ringde telefon där. En kille i grannbyn som har skjutit på en bock också som de inte hittade. Packade in allting i bilen lite fort och sen åkte jag ner, plockade upp skytten och åkte vi till några kilometer dit han hade varit och jag. Några kilometer till dit han hade varit och jaga. Ut med Najo och spåra. Jag vet inte hur långt jag spårar egentligen. 2,5 kilometer tror jag. Hitta en liten benbit. Vad jag tyckte såg ut att vara från ett revben. Men
är varmt. Det är sjukt varmt idag. Så Najo är totalt slut. Jag ska hem och slänga den i älven nu när jag kommer hem. Ja, och sen när jag äter så blir det åka upp till morsan och farsan och deras hund en stund. Pappa kommer hem sen. Blir det hem och vila. Morgon börjar jobbet igen. Nej, så jag hoppas att ni gillar den här filmen. Ja, kul att ni tittar. Hörs. Hej.